Varmt välkomna till detta boksläpp och denna kväll som jag tycker känns lite högtidlig. Susanne Halsius heter jag och jag representerar Succesintesföreningen denna afton. Och vi är då ett yrkesförbund för oss diplomerade succesintesterapeuter. Och arrangerar den här kvällen tillsammans med Succesintesakademin. Ja, hej. Jag heter Erik Hedblad, är rektor på stiftelsen Psykosyntesakademin. Och ja, varmt välkommen till oss alla i rummet och alla som följer oss där hemifrån. För vi har någonstans 40 personer som följer oss här, som inte kunde komma till lokalen. Eller som inte fick plats, får vi till och med säga. För det är, till er där hemma kan vi säga att vi sitter i ett fullt rum här. Jättehärligt är det. Så, jag representerar ju då Psykosyntesakademin och många här inne vet vad det är. Jag känner igen många ansikten. Och för er som inte är bekanta med Psykosyntesakademin så är det en utbildningsstiftelse som sedan 33 år driver utbildningar i psykosyntesterapi utifrån kvalitetsramverket EAP, European Association for Psychotherapy. Samma organisation som våra vänner på Gestaltakademin här i Stockholm också arbetar gentemot. Och det finns några gestaltvänner i publiken här också. Så, några ord om Psykosyntesakademin vill jag passa på att säga. Den terapeut som utbildar sig den här vägen har gått igenom många, många hundra timmar av arbete med sig själv. Det tror jag att många här inne är bekanta med. Det är väldigt mycket egen fokus på egen process i den utbildningsväg som vi representerar. Och individuellt och i grupp. Utifrån en tro som vi har på att terapeuten kanske är sitt eget viktigaste redskap. Och det här kan jag tänka mig Filip kommer komma in på under den här kvällen. Men den som har gått den här vägen har ju också fått en stark teoretisk och praktisk bas. Och inte minst tack vare kvällens huvudperson Filip Bäckmo, så är en av huvudlärarna på terapeututbildningen på Psykosyntesakademin. Så därför är det fantastiskt tycker vi att Filip tillsammans med studentlitteratur har skrivit den här kurslitteraturen som du är en grundbok i psykosyntes. Det tycker vi är roligt och viktigt och användbart, vi som arbetar med utbildningar. Men vi tänker oss också att den här boken kan fungera som en brygga mellan psykosyntes och andra praktiker, andra terapiformer. Där vi märker att intresset för psykosyntes växer. Och ja, någonting är i rörelse märker vi som arbetar med utbildningarna. Våra grupper och tillströmningen, liksom, det bara ökar. Och män har vi fler och fler i våra utbildningar. Någonting är i rörelse. Kanske kommer vi in på det också under kvällen, vad det är. För att psykosyntesen är, som några kanske vet, en av de äldsta terapiformerna kan man nästan säga, med sina drygt hundraåriga rötter. Men den tycks på något sätt vara mer och mer aktuell i den tid vi lever. Och varför är det så? Ja, igen, det är spännande frågor. Jag tänker att vi kanske utforskar även någonting i den riktningen under kvällen. Så varmt välkomna hit och vi lämnar över ordet till Susanne och Filip. Ja. Och då vill jag passa på att presentera kvällens huvudperson. Så även om han vill säga att boken är kvällens huvudperson så att säga, så vill jag ändå lite kort nämna att förutom författare till denna eminenta bok så är Filip Bäckmo också beteendevetare, legitimerad psykoterapeut, diplomerad psykosyntesterapeut, handledare och som ni hörde en av våra huvudlärare på skolan. Så med det, ge en varm applåd till Filip och Filip, välkommen upp! Säga någonting innan vi... Ja, du ska säga någonting om sången och konsten. Ja, bland annat. Alltså, innan vi säger någonting annat och innan vi säger någonting om boken som ju är huvudpersonen, tänker jag, och psykosyntesen, så har vi lite konst på väggarna
Och det är med särskild glädje som jag presenterar de här två konstnärerna. De ska få presentera sig själva kort i slutet sen. Men det finns en anledning varför just den här konsten hänger här. Och på höger sida har vi Eva Fredmans konst. Och på vänster sida är det Lucie Wibergs konst som en textilkonst. Och jag har en personlig relation som är lite längre till Evas konst än till Lucies. För Lucies konst var det relativt nyligen som jag fick ens veta om. Men jag blev väldigt drabbad av den när jag såg den. Och psykosyntesen, för er som inte är bekanta med den, så jag hoppas att det är möjligt att begripa vad jag säger. Jag vet aldrig det. Men psykosyntesen uppmanar oss att ständigt rikta vår uppmärksamhet mot det som inte så lätt låter sig definieras av ord eller av vetenskapens ibland snäva ramar. Det som vi kan benämna med olika begrepp som det heliga, eller som Jung kallade det nominösa, eller som vi ibland har en rubrik för som det transpersonella. Och allt det här är det som per definition ligger väldigt nära psykosyntesens kärna och samtidigt inte så lätt låter sig definieras eller fångas. Därför är det så glädjande att ha med konst, för konsten är ett språk för vilket vi inte har något försvar. Konsten är det språket för vilket vi inte har försvar för det numinösa, det transpersonella. Så den här boken, som jag har en akademisk underton eller en akademisk ambition, mår väl av att presenteras i samband med konsten. Det är också därför det är konst på omslaget. Egentligen borde all presentation av psykosyntes alltid ske parallellt med en presentation av konst, för att den ska vara sann, sin essens och sin kärna. Så det är mer än bara en vacker utsmycknad. Och nu jag känner att Eva tycker att jag pratar för länge. Så att, eller Eva, förlåt. Susanne. Jag tänkte på Evas konst. Så jag ville bara säga det om konsten. Det är därför den hänger där. Och ge den gärna en stunds reflektion och eftertanke vid tillfälle. Tack. Ja. Och jag tänkte, vi kliver rakt på här nu i detta tajta tema, höll på att säga, schema i många teman. Du har delat upp boken i tre avsnitt. Det första avsnittet är benämnt metateori, psykosyntesens livs- och människosyn. Och innan vi går in på det temat så skulle jag vilja fråga om du vill berätta hur du landade i att skriva en bok om just psykosyntes. Många anledningar. Den kanske enklaste anledningen är att det saknas litteratur fortfarande. Det är ett underskott på litteratur om psykosyntes. Jag tror att den främsta förklaringen till det är att många psykosyntesterapeuter intresserar sig mer för konst än för akademisk litteratur. Så enkelt tror jag det är. Och någon var tvungen att göra något åt det. Det andra, jag tänker också att jag ville med den här boken visa på, jag ville visa det som är lite outtalat. Att psykosyntesen har väl likheter med annan terapi. Det vi gör är inte väsensskilt i någon egentlig mening. Samtidigt så har vi djupa rötter i den psykodynamiska traditionen. Och det tredje är att det är någonting helt unikt med psykosyntesen. Så jag ville också visa på det. Vi är väldigt glada över att du tog den akademiska batongen här. Du har sagt att du vill placera psykosyntesen i relation till sin omvärld. Vad skulle du säga att dina förhoppningar med den här boken är? Förhoppningen är att eleverna på år 3 ska läsa den i första hand. I andra hand så är det, igen, det är svårt att prata om det utan att låta en aning lite för pretentiös. Men förhoppningen är att kunna presentera en psykologi som åtminstone gör anspråk på att bevara någonting av det där outsägliga i sin teori, i ett akademiskt sammanhang, utan att förlora det. Och samtidigt visa på att vi är uppdaterade på samtiden och vi ligger i linje med psykoterapeutisk forskning och vi följer med vårt fält. Och det är en hög ambition. Om jag har lyckats med det eller inte, det får läsarna avgöra. Och då tillbaka till den här första delen i boken som handlar om just människosyn. Och
Här har jag en liten fråga på. Varför är det viktigt för både terapeut och klient att ha koll på vilken människosyn som de olika psykologierna vilar på? Det första är ju att det faktiskt är som du säger, att olika psykologier vilar på olika människosyn. Och det här är ett komplext och svårt område där vi också hamnar utanför vad vetenskapen kan göra anspråk på att ha slutgiltiga svar om. Vad är människan? Och samtidigt så är människosynen helt fundamental för vad varje terapeut gör i terapirummet. Det avgör synen på hur vi uppfattar psykologiskt lidande, mänskligt lidande. Vad vi tänker om dess orsaker och dess behandling. Ta exemplet depression. Depression och ångest är liksom ungefär som det mest vanliga vi har i terapi. Depression kan vi se som en sjukdom eller som en frisk reaktion. Vi kan se på orsakerna till depression som att de kan vara i en biologisk människosyn som orsakar av biokemiska obalanser. De kan vara orsakade av felaktiga tankesätt om vi tänker att människan är en rationell varelse. Den kan vara orsakad av tidiga barndomserfarenheter om vi tänker att vi har ett omedvetet som präglas av våra tidiga relationella erfarenheter. Det kan ha att göra med en brist på kontakt med det vi kallar det transpersonella. Om vi har en transpersonell människosyn. Det kan ha med att göra hur vi har utformat våra liv. Hur vi förhåller oss till åldrande och död och liv och mening med ett mer existentiellt perspektiv. Alla de här perspektiven ryms inom psykosyntesen. Men det är alldeles avgörande. Och vissa psykologier har en, så att säga, genom sin människosyn en redan avgjord syn på vad är psykiskt lidande, vad beror det på och vad är dess behandling. Så att redogöra för det här så öppet vi förmår är nästan en plikt vi har som terapeuter. Och nu var du inne lite grann på det, men om du skulle konkretisera lite grann vilken människosyn som präglar psykosyntesen, vad skulle du säga att står ut, eller hur skulle du vilja beskriva det? Ja, i boken beskriver det som en integrativ transpersonell människosyn. Och jag menar att vi har en... När jag funderade över det så gick jag också tillbaka till... Jag har försökt att vara trogen psykosyntesens rötter och gick tillbaka till Assad Jolis böcker och läste om dem och vad han har skrivit. Och i hans grundbok som heter ju psykosyntes principer eller vad den heter, liknande titel faktiskt. Där tar han upp en existentiell syn på människan. Han tar upp att vi är också biologiska varelser i en biologisk värld. Han tar upp att vi har en relationell syn på människan. Han är väldigt noga med att påpeka att föreställningen om en självständigt existerande människa är en illusion. Det finns en relationell syn på människan. Och han tar upp naturligtvis det psykodynamiska. Han var psykoanalytiker i grunden. Och det transpersonella. Så de här tillsammans utgör, liksom, de här perspektiven utgör tillsammans en integrativ bild av hur vi ser på människan. Och den är förvisso komplex. Men i jämförelse med människan, fenomenet människan, så är det fantastiskt att kunna reducera det till 5 rubriker som vi ändå kan jobba med. Hur skulle du säga att om man då tar det här integrativa perspektivet, hur skulle du säga att det tar sig uttryck i terapin som vi jobbar som psykosyntesterapeuter? På flera sätt, på många olika sätt. Det ena är en öppenhet för många olika perspektiv såklart, och många olika sätt att förstå människan. Men vi har i psykosyntesen en grundläggande tro på en konstruktiv kraft i människan. En konstruktiv läkande kraft. Så terapeutens främsta uppgift är att bistå i frigörandet av den kraften snarare än att skapa någonting nytt eller tala om någonting för den här människan, utan att bistå i de naturligt läkande kreativa krafterna. Och det ger ju terapin en alldeles särskild uppgift. Och att beroende på hur vi ligger till i tid vad har vi? I det så finns en mängd vad vi kan kalla perspektiv som öppnar sig, men det grundläggande perspektivet är också en tillit till människan. Det är en optimism och en tro på människan.
Och det här, den här optimismen och tron på människan och betoningen av människans potential och inre förmåga till att hitta sin egen riktning för sitt eget liv är också någonting som gör psykosyntesen sårbar för kritik. Därför att vem kan förneka all människans destruktiva potential, allt det ont som begås av människor? Vem kan förneka det? Bara en hopplös naiv eller halvt bedövad individ skulle kunna förneka det. Så hur kan vi då samtidigt hävda att vi har en sån stark tro på människan? Och det svaret finns i min bok. För att det tar lite tid. Men det tar lite tid att faktiskt redogöra för det, för det är en komplex sak. Men det är också viktigt att psykosyntesen aldrig blundar för destruktivitet, mörker, smärta, lidande eller det som är skrämmande eller ibland outhärdligt smärtsam. Psykosyntesen omfamnar det. Den skyr inte mörkret. Och det är väldigt viktigt att säga det, trots den här väldigt optimistiska människosynen, eller tack vare till och med den här optimistiska människosynen, så kan den omfamna och inkludera mörkret. Och det är en väldigt viktig uppgift, och det försöker jag också förmedla i den här boken. Vilket skulle ge oss en väldigt bra övergång till, tänk om det fanns en låt. Som handlar om mörker. Som har ett budskap om kärlek, men ändå med en viss barskhet. Det finns kärlek, men ändå någonting av livets ibland tuffa realiteter. Vore inte det fantastiskt, Susanne? Om det fanns en sån. Det vore fantastiskt. Det vore fantastiskt. Jag har på känna att det kan finnas precis en just så. Precis just nu, så här tajmat också. Ja. Liksom, men, precis vid den här tidpunkten. Och om vi skulle säga någonting bara kort om, vad öppnar det upp för? Just att vi liksom då inte skyr mörkret, att vi håller det, att vi kan ha det här så att säga inkluderande perspektivet på det självdestruktiva och se kraften i det på något sätt. Det, precis, att det första det öppnar upp också för en rad krav. En rad krav på en psykosyntesterapeut som måste vara orädd. Måste vara orädd och våga gå in i det allra mörkaste och smärtsammaste som finns. Därför att konsekvensen är annars att man lämnar klienten ensam i sitt lidande. Och vi vet att ensamhet förvärrar allt psykologiskt lidande. Och vi vet att ta bort ensamhet är läkande i sig själv. Så en psykosyntesterapeut per definition behöver ha en stor dos mod att möta livet. Men jag vågar också hävda, för att klara detta och för att inte gå under, så behöver vi också ljuset. Vi behöver mörkret och ljuset. Och vi behöver vända oss mot, apropå konsten och det vi var inne på tidigare. För att klara den uppgiften så behöver vi en teori som också inkluderar möjligheten till ett ljus som är större och besegrar mörkret. Fint. Då bjuder vi upp kvällens första sång att bli spelad. Så vi började prata redan i höstas, Filip och jag, om musik som ska liksom rama in. Kan vi inte väva in musik kring de här temana? Nu får ni se om ni tycker att det är skohorn. Vi gillar några låtar och nu tänker vi spela en av dem. Men det är någonting med både det kärva och det ljusa och med det relationella som vi vill lyfta fram i den här sången. Och det blir Nina Stärks och jag. Nina är en av våra lärare på Psykosyntesakademin. Am I asking for the moon? Is it really so implausible that you and I could soon come to some kind of arrangement? I'm not asking for the moon. I've always been a realist.
There's nothing really more than a simple rearrangement. With one roof above our heads, a warm house to return to, we could start with separate beds. I could sleep alone or learn to. I'm not suggesting that we'd find some earthly paradise forever. I mean, how often does that happen now? The answer's probably never. But we could come to an arrangement. A practical arrangement. And maybe you could learn to love me, given time. I'm not promising the moon. I'm not promising a rainbow. Just a practical solution to a solitary life. I'd be a father to your boy. A shoulder you could lean on. How bad could it be to be my wife? One roof above our heads, a warm house to return to. You wouldn't have to cook for me, and you wouldn't have to learn to. I'm not suggesting that this proposition here could last forever. I've no intention of deceiving. Far too clever, but we could come to an arrangement, a practical arrangement, and perhaps you'd learn to love me, given time. It may not be the romance that you had in mind, but you could learn to love me, given time. Den andra delen i din bok benämnde du psykologi, psykets struktur och dynamik. Vad skulle du säga skiljer psykosyntesen från andra psykologier ur det perspektivet?
det första är, vi har en människosyn och utifrån den så har de flesta psykologer en idé om psyket. Och Freud var ju tidig med den topografiska modellen med detet och jaget och överjaget. Jung korrigerade den här bilden och på något sätt så finns en slags strukturell idé om psyket representerad också i KBT och andra terapier. Och man kan säga att psykosyntesen har stora likheter, självklart med psykodynamisk tradition eftersom det är dess rötter, men lite kanske, ska man säga, kanske kaxigt, så var en av uppgiften som Massagioli tog på sig var att liksom korrigera lite grann den ensidiga bilden han upplevde att psykoanalysen gav av människans psyke, och att det omedvetna är en realitet, menade han, och i psykosyntesen lever den här idén kvar, men det finns också en annan dimension av det omedvetna, det högre omedvetna. Och Jung pratade om det kollektivt omedvetna, och det högre omedvetna är som en slags spegelbild av det lägre omedvetna, där vi har tidigare relationserfarenheter och basala drifter och begär och annat, medan det högre omedvetna ju består av allt ifrån altruistiska impulser till kreativitet till en mängd saker som vi vet att människan besitter och som vi behöver ta på allvar. Det är liksom alldeles för pessimistiskt att säga, ungefär som Freud sa, att det där är mer eller mindre bara en sublimering av frustrerad sexuell energi som inte får sitt utlopp, eller aggression. Det är en alldeles för pessimistisk människosyn, menade Assagioli och vi också. Så i den meningen finns det naturligtvis både dramatiska skillnader och stora likheter med psykodynamisk tradition. Och likadant om vi tar kognitiv terapi, så har vi en mycket större betoning av det omedvetnas betydelse än vad man har inom till exempel KBT och framförallt den behaviorismen. Så det finns både likheter och skillnader, om en psykodynamisk terapeut känner igen sig i vissa saker och kanske ställer sig frågan inför andra. Två centrala begrepp inom psykosyntesen är ju begreppet jaget och självet. Hur ser du på dessa begrepp och liksom relationen till vetenskapen? Jaget och självet är ju helt centrala i psykosyntesen, som du säger, och också någonting som särskiljer psykosyntesen från många andra traditioner och ger ett unikt avtryck för just psykosyntesen. Och jaget, igen, det här är väldigt komplexa begrepp, det går inte enkelt att redogöra för, men man kan göra enkla experiment i stunden, och jag brukar säga, och jag skriver i boken, att om man ber någon, så att säga, tänka på sig själv, vem är du? Och om vi gör ett kollektivt experiment här inne, så kommer det hända att ni börjar ställa er frågan, vem är jag? Och kanske ser ni en bild av er själva, kanske hör ni någon röst, eller kanske ser ni en rubrik, eller ser dig själv i olika sammanhang, eller tänker på dig själv som förälder, yrkesperson, syskon, vad det nu är. Men det finns en del i det här självet, eller självbilden, som aldrig dyker upp. Som inte kan dyka upp. Och det är den delen som observerar alla dina svar på vem är jag. Den delen är jaget, och genom den enkla insikten, det går inte att förneka dess verklighet, dess förutsättning för ett individuellt psyke överhuvudtaget. Här kommer vi också till att, vad är det då om vi vilar i den här jagets medvetenhet som också innehåller vilja, vilket är en viktig del i psykosyntesen. Vilka kvaliteter finns där? Då vet vi att det finns en slags icke-dömande närvaro, en observerande kvalitet, men också en vilja och förmåga att styra och göra urskiljningar och annat. Och det här har ju forskningen visat med tiden, den enorma nyttan av att så att säga vila sitt medvetande i vad vi kallar jaget. Det har kommit tiotusentals peer-reviewed artiklar om mindfulness och liknande näraliggande begrepp ifrån alla psykologiska traditioner. Och det är ju en stark indikator på att här är vi någonting på spåren som definitivt vi kan säga är allmänmänskligt. Och forskningen är i kapp. De stora nyttan av den här är i kapp. Och vill man veta, låter det här rimligt? Ja, då kan man läsa i min bok och avgöra själv och bedöma det underlaget. Det går naturligtvis inte att redogöra för allt i bara ett kapitel, men det finns ändå med där tillräckligt mycket för att visa att det här är en idé som vi har mycket på fötterna här, och vi var väldigt, jag säger vi, Assagioli var väldigt tidig med detta. Men i psykosyntesens psykologi så är jaget också bara en spegelbild av självet.
Och det begreppet självet är i sin essens av sån natur att det aldrig låter sig reduceras till en enkel definition. Ändå ger jag en definition, men det är för att det är ett försök till en mer akademiskt förankrad bok. Och då måste det finnas definitioner. Men att avstå en definition är inte bara en reträttpunkt, det är inte bara en flykt. Utan vissa saker, och kanske de allra viktigaste sakerna i livet, är sådana att de undflyr våra försök till snäva definitioner. Och självet är ett sådant begrepp, vilket gör det problematiskt. Och relationen, jag tänkte på den här frågan innan, vi pratade, du och jag satt och pratade lite innan jag tänkte på det här, och så då dök det upp en historia. Därför att vetenskapens relation till självet är ungefär som en historia av Nasruddin. Nasruddin, för er som känner till och stött på hans namn, han är en så kallad helig dåre. Han är för det mesta lite lätt korkad. Men genom sitt sätt att vara avslöjar han saker för oss. Och vad han avslöjar för oss är inte alltid självklart. Det är väldigt mycket upp till betraktaren att avgöra det. I en historia så kommer Nasruddin sitter hemma och gör vad han gör. Det framgår inte. Jag tänker mig att han sitter och bara slappnar av och så knackar det på dörren. Nasruddins granne kommer och säger, du, jag ska in till stan. Ska jag kunna låna din åsna? Jag skulle behöva en åsna. Nasruddin säger, du, synd alltså. För att min bror var precis här och lånade åsnan, så att jag har inte åsnan. Och samtidigt som han säger det så gnäggar åsnor. Nej, vad gör de? Skriar kanske. Jag vet inte. De låter i alla fall. Åsnan gnäggskriar på ett sånt där sätt som en åsna gör. Så hans granne förstår ju att åsnan är ju där. Och han säger, men du har ju åsnan här. Och då säger Nasruddin, men vem ska du tro på? Mig? Eller åsnan. Och eller hur? Överföringen är ju helt solklar, menar jag. Alla fattar poängen direkt. Eller för vetenskapen säger ungefär så. Jag menar, vem ska du tro på? Förnuftet säger så. Vad ska du, det här självet, det här begreppet med någon slags, som att du skulle kunna ha någonting i dig av den, för det första magnituden är ju lite suspekt och liknar någon typ av diagnos nästan. Och allt det här förnuftet, vem ska du tro på? Förnuftet och vetenskapen eller åsnan? Men åsnan är ju där, den låter. På samma sätt är det med självet. Självet är där. För den som ser och för den som lyssnar och för den som är vaken så är självet där likväl ändå. Och självet är bara ett ord vi har för att referera till detta något. Och i min bok så försöker jag mig på någonting som jag också kom på för en stund sedan, vilket jag tycker är lite stolt över att jag kom på det här. Nämligen en intellektuell triangulering. Och det betyder att jag försöker att närma mig självet från tre håll i boken. Det första är att visa på självets läkande konstruktiva krafter som dyker upp i mängder med psykologisk teori. Det andra är att visa självet som någonting inom psyket som vi kan stå i relation till, som vi upplever som större än oss. Och det finns gott om belägg för detta. Och det finns gott om belägg för detta i annan psykologisk forskning. Och det tredje perspektivet är när vi upplever att vi identifierar oss med självet. Och den typen av erfarenheter som det hänger samman med. Vilket ger enhetsupplevelser och en rad andra begrepp som vi inte behöver fördjupa oss i just nu. Varför är detta relevant? Ja, för att vi vet att detta är förenat med känslor av mening, med rätthet, med att hitta en inre kompass, med att uppleva livet. Att egentligen ge känslan av att vara hemma i livet. Att vara hemma i sin egen existens. Det är en storartad och storslagen upplevelse. Och att försöka skriva om det är hopplöst, för man misslyckas alltid. Men det är ändå centrala begrepp. Det får mig osökt att tänka på det här med självförverkligandets psykologi. Begreppet som det. Att vi liksom tittar ju mycket på självförverkligandet inom ramen för psykosyntesen. Vad skulle du säga om det i jämförelse med andra terapiformer? Det är ett begrepp som är centralt i psykosyntesen, idén om ett självförverkligande. Men det är viktigt att bara påtala att självförverkligande har för många människor en annan innebörd än vad det kanske har i psykosyntesen. Eftersom det är inte ett resultat, det är en process. Och det är en grundläggande kraft, ett av självets konstruktiva uttryck. Precis på samma sätt som om jag skär mig i fingret, så i samma stund så börjar läkande krafter att verka i min kropp.
blodet börjar koagulera och så småningom så läker detta. Och på samma sätt i psyket finns det läkande konstruktiva krafter. De har en riktning, och vi pratar inom psykosyntesen om sådana begrepp som en autentisk personlighet. Att självet blir till, självet som vi ibland och kanske lite slarvigt betraktar som någonting formlöst, tar form och söker en viss specifik form. Det spelar en roll vem du är, vad du gör och vilket som är ditt unika uttryck i världen. Vi kan inte bara bli vad som helst, göra vad som helst. Och en psykosyntesterapeuts uppgift är att försöka uppfatta detta unika som vill bli till genom varje individ och som inte blir färdigt, som en ständigt pågående process. Och att bistå i det, det är liksom självförverkligandets kraft och funktion, som också andra var inne på. Winnicott skrev om ett falskt och ett äkta själv, och en rad andra teoretiker som jag också nämner i boken skriver om det här. Och det är ett väldigt konkret sätt som vi jobbar med det i terapi. Det låter annars när man pratar om självet som att man genast hamnar i ganska svåra abstraktioner eller i knepiga historier. Men i terapi så blir det en väldigt, väldigt konkret uppgift, menar jag. Och hur skulle du säga, kanske jag frågar det uppenbara, men hur skulle du säga att det så att säga färgar linsen genom vilken psykosyntesterapeuten tittar på sin klient eller patient? Jag tror att det är viktigt att det färgar linsen. Det är det första. Men jag tror, och jag, ett sätt att beskriva det, jag vet inte helt säkert, men ett sätt att beskriva det är att det ger omedelbart tre omedelbara konsekvenser för terapi. Det första är just att det finns ett, vad Martin Buber kallade ett jag-du-möte. Det finns en ambition, jag säger inte att det blir ett jag-du-möte för det är mer problematiskt, men det finns en ambition att möta varje individ med den mesta respekt vi klarar av att uppbåda. Därför att varje människa ses som bärare av någonting heligt. Och att bli mött på det sättet i terapi är alldeles centralt. Det är avgörande, det är väldigt viktigt. Det andra är att vi är besittning av en fri vilja. Men en fri vilja innebär inte att vi kan välja vad som helst och bli, så att säga, tillfreds med det. Utan det finns också ett val som är mitt. Och att upptäcka det är inte terapeutens uppgift att tala om, men att hjälpa klienten att komma i kontakt med. Att vad är den här unika människans livsväg, om vi så vill. Det tredje har jag glömt bort. Jag måste läsa min egen bok. Jag kommer inte ihåg. Det kanske vi kommer till. Men kan du inte säga någonting om själva viljan, som ju också är väldigt central aspekt utav psykosyntesen och precis hur vi ser på människan. Ja, och precis, och att alltså, det är alldeles riktigt. Viljan ges en central funktion i psyket som en egenskap hos jaget. Det här medför en mängd saker som inte är alldeles uppenbara vid första anblick. Men om vi tog bort viljan som en egenskap hos jaget, den där observerande kvaliteten, då skulle vi vara 100% receptiva varelser och vara, så att säga, okej med det. Det vore vår essens. Men om vi säger att vi också har en vilja, så blir vi omedelbart moraliska aktörer i världen. Vi är aktörer, vi är i världen. Och vi är i form. Det som jag inte har gått in på nu är att vi säger att det här jaget är transcendent immanent. Och det är en central teoribildning men vi inte kan gå riktigt in på nu. Men viljan gör varje människa till en aktiv agent i sitt eget liv. Och hur lite vi än upplever att vårt viljeutrymme är, det är aldrig helt noll och det är aldrig helt 100. Men det ger oss en uppgift att vara aktiva aktörer och moraliska agenter. Vi kan aldrig ducka för ansvaret att bära vårt eget liv eller också våra medmänniskors liv. En annan central aspekt då inom ramen för psykosyntesen och i relation till viljan, som vi har pratat en hel del om innan också, det är ju nu fick vi ett stopp på tiden. Ja, vi stopp. Men vi stannar där då med viljan, för att annars drar vi över för mycket, men vi kan baka in det nästa. Vi tar med viljan nästa gång, ja. och det vore nästan intressant om det skulle finnas någon liten melodi som skulle kunna ha ett budskap om man lyssnar. Jag vet, de är dåliga de här övergångarna, vi är liksom, men det finns ett, om man lyssnar noga på den här melodin
kan man hitta så, viljan. Så hittar man både viljan, men också man hittar både inre mångfald och möjligheten till ett djupare inre vetande. Det som jag nyss benämnde som självets läkande konstruktiva krafter. Och det är intressant att konstnärer, poeter och andra gör liknande upptäckter. Ja, här kommer en låt av Lisa Nilsson. Och alltså det är, när man arbetar med terapi så får man ju aldrig veta vem är människans terapeut. För det är någonting jag ofta har tänkt på när jag har lyssnat på Lisa Nilsson. Jag har den här känslan av att jag kanske till och med känner Lisa Nilssons terapeut. Och många är terapeuter i det här rummet, så att klientsekretessen hindrar ju någon att svara. Men jag har ofta tänkt så när jag har hört den här låten. Yeah.
jobbar. Bra. Stort tack igen. Då har vi kommit till bokens tredje del och tredje del här i vårt samtal. Och den kallar du succintesterapi, läkande och utvecklande samtal. Och det här är ju också genomsyrat det du berättat här nu under den här stunden. Och du skriver sådär att om psykosyntesen hade liksom blivit till nu, som nu, så hade den likt andra olika genrer haft en liten förkortning, och att den förkortningen troligt hade kunnat vara IDTP. Säg någonting om det. Och, absolut. Och om man, när vi ändå är här och hurrar lite för psykosyntesen, så kan man göra ett litet tillägg, och det säger att om inte psykosyntesen hade funnits, så hade vi behövt uppfinna psykosyntesen. Alltså en psykologi som tar hänsyn till vår historia, våra mer eller mindre smärtsamma relationella erfarenheter, som öppnar upp för kreativitet och mänsklig utveckling, och som ger oss en koppling in till den moderna forskningen om mindfulness och mindfulness betydelse, och öppnar upp för existentiella och andliga frågor. Vi skulle helt enkelt behövt uppfinna psykosyntesen, därför att det finns människor som efterfrågar den typen av teori och psykologi. Och hade vi uppfunnit den idag, så hade den kanske hetat IDTP, säger jag i boken, därför att alla andra som uppfinner teorier idag har bokstavsförkortningar. Och naturligtvis alla känner till KBT, och det finns MKBT och TFKBT, och det finns MCT och så vidare och så vidare, AEDP och ISTDP och så vidare. Och varför skulle vi heta IDTP? Ja, därför att det finns en uttalad integrativ ambition i psykosyntesen, så den första bokstaven hade varit I. En öppenhet att runt, och då får man säga det också, för det går ju också in på lite mer i boken, det är vad man kan kalla en assimilativ integrativ tradition. Det finns en kärna varpå man integrerar andra saker. Det är inte teknisk eklekticism, som man säger, utan det finns en kärna, och ovanpå den eller runt den så integreras olika tekniker. Så I hade varit den första bokstaven. IDTP, vilket ju blir bättre och bättre ju mer man känner på det. Så hade det stått för dynamisk, som inte står för kraftfull bara, utan det står också för den psykodynamiska traditionen där rötterna finns. Och T hade stått för transpersonell och P för psykoterapi. Så en integrativ, dynamisk, transpersonell psykoterapi. Snyggt! Och en sak som jag tyckte om, det var att du har förtydligat de fyra fundament som psykosyntesen vilar på, som knyter tillbaka till det Assagioli skrev om. Kan du berätta lite mer om det, och kanske någonting om varför du valde att göra just det förtydligandet? Det hänger ihop med bokens syfte, som också är att placera psykosyntesen i relation till andra traditioner. Ju. Och vad jag menar är att med fundament, det är perspektiv som genomsyrar hela psykosyntesteorin, och som också genomsyrar psykosyntespraktiken i form av läkande och utvecklande samtal. Det där lilla tillägget varför det står just läkande och utvecklande är att psykosyntesen har en uttalad ambition att vara mer än bara symptomlindrande. Vi vill också främja mänsklig utveckling, och det är en uppgift för terapin. Och de här fundamenten är, det första fundamentet är psykodynamisk tradition, som ju har att göra med att vi betonar naturligtvis det omedvetna, men också relationen, hållande och härbärgerande, sådana begrepp. Överföring och motöverföring är också sådana begrepp som kommer ur den psykodynamiska traditionen som präglar psykosyntesen. Det andra fundamentet är det humanistiska, där också Assagioli var vän med många humanistiska företrädare, och Maslow inte minst. Och de begrepp som jag lyfter i boken är den centrala betydelsen av empati, som man betonar, ursäkta, i den där kavan som det här, psykosyntesen handlar också om att omfamna sin ofullkomlighet.
Så den humanistiska traditionen där empati är ett centralt begrepp. Empatins betydelse, inte minst i praktiken av terapi. Äkthet, eller vad man kallar kongruens, att det är inte en anonym projektionsyta som man möter i psykosyntes terapi, utan det är också en levande människa som är vad terapeuten har på insidan är vad som förmedlas på utsidan. Och det här begreppet ovillkorlig positiv syn, som är en lite knepig översättning av att det finns ett behov av att hedra klienten. Och det här är alla begrepp som kommer i den här humanistiska traditionen som genomsyrar psykosyntesen. Det existentiella genomsyrar psykosyntesen på samma sätt genom att betona just viljan, val, ansvar, frihet. Att samarbeta med det oundvikliga är ett sånt här tema som ofta återkommer på psykosynteshelgerna. Och vad är det oundvikliga i livet, och vad är varje människa tvingad att möta? Och det här är centrala teman som har en existentiell underton. Och det sista är naturligtvis det transpersonella. Det transpersonella som genomsyrar i sin syn i vad vi kallar bifokalt seende, att varje människa är både har ett problematiskt förflutet kanske, eller problematiska uttryck, eller en kvalificerad för en typ av psykologisk diagnos, men är alltid, alltid, alltid mer. Och det är inte bara så att den människan är mer, det är också viktigt att terapeuten anstränger sig för att se detta mer. Och det har en transpersonell innebörd att försöka uppfatta detta hos varje människa. Och de här fyra fundamenten, det psykodynamiska, humanistiska, existentiella och transpersonella, är fundament som vi vilar på i vår praktik, menar jag. Jag tycker det var intressant att du hade ett kapitel också i den här boken som handlar om psykosyntesterapeutens självomsorg. Varför valde du att skriva ett kapitel just om det? Det är också viktigt. Men, och jag vill bara säga, man måste vara lite, och det är uppenbart, för att tycka att det här är intressant så måste man vara lite nörd. Och det sitter antagligen någon här som tänker sig, när kommer nästa låt? För att det här är lite för nördigt just nu. Vi kommer ganska djupt ner i teori. Men det är som det är. I yrket som psykosyntesterapeut så möter vi kontinuerligt lidande. Och vi inte bara möter det, vi deltar aktivt, bland annat genom empati, i människors lidande. Vi gör detta genom att relatera till andra människor kontinuerligt. Vi använder våra relationella muskler om och om och om igen. Det här medför att vi kan bli relationströtta. Och vi kommer hem och vi är inte så sugna på att relatera. Och det är inte det bästa receptet för ett lyckat äktenskap eller ett bra föräldraskap. Så det finns risker med det. Det andra är att vi kan bli, utöver relationströtta, kan vi bli meningsmätta. Det är meningsfullt att möta lidande. Men det är ofta smärtsamt. Det är meningsfullt att gå bredvid någon i dess resa, livsresa och svårigheter. Men det är ofta belastande. Och det gör att när vi får så mycket mening i vårt yrke så kan man bli meningsmätt. Och det vill säga, på fritiden så söker vi lite enklare underhållning eller Netflix eller någonting annat som är av en mer lättuggad variant. Och de stora riskerna med det här är inte bara att vi riskerar att bli utmattade av yrket, utan att vi riskerar att tunna ut vårt eget liv, eller att vi inte lever den sortens liv som jag menar att det faktiskt faller på en psykosyntesterapeuts ansvar att också i sitt eget liv leva vitalt, en jag-själv-kontakt, att omsätta den här teorin i en levd verklighet för att kunna också väcka till liv det som ibland behöver väckas till liv hos våra klienter. Det vill säga, vi har ett ansvar att ta hand om oss själva. Att vara vaksamma på hur det här yrket sliter på oss. Därför att den stora uppgiften som vi försöker hjälpa våra klienter med måste vi leva själva. Och den uppgiften är den är allmänmänsklig. Vi har alla fått en liten stund på jorden. Och det är vårt ansvar att förverkliga våra möjligheter att vara moraliska människor, hur vi nu definierar det. Att ta vara på livet och leva det så fullödigt vi nu kan. Det är ju en central uppgift för psykosyntesterapeuter. Och med det brygger vi över till en stund på jorden.
Ja, vi går in i musiken igen, och apropå att leva som man lär och att nyttja sin lilla stund på jorden, så jag vet inte, Nina och jag, vi tog oss friheten, alltså som lärare och som rektor på Psykosyntesakademin. Så varför inte ägna sig åt att sjunga och spela? Det är vår stund på jorden och vårt sätt att leva lite som vi lär, i kontakt med det som är viktigt för oss. Så är det för mig. Ja, så är det för mig med. Och en som har sjungit och skrivit väldigt fint kring det här temat, tycker vi, det är Lale med sin En stund på jorden. Vann över bergen, jag delade på havet. Jag var den starkaste av oss, men den svagaste ändå. Jag fick hålla dig i handen när du fick lämna dina drömmar och försonas sen med tiden. Jag fick se dig tacka livet trots allt. Nu kan vi säga, nu kan vi säga. Vi var där. Hur underbart var det? Hur underbart var inte det? Jag var nära, jag var nära, jag var nära, jag var där. En stund på jorden, en stund på jorden. Jag var nära, jag var nära, jag var nära, jag var där. En stund på jorden, en stund på jorden. Jag var nära, jag var nära. Men ska vi köra lite allsång nu? Jag var där. En stund på jorden, en stund på jorden. Jag var nära, jag var nära, jag var nära. Jag var där. En stund på jorden, en stund på jorden. Tack. Tack så mycket.
Och därmed, vi tänker vi slutar så med en stund på jorden, och den stunden fortsätter ju. Det kommer ju för oss tacksamt nog hela tiden en ny stund på jorden. Och här i rummet så fortsätter vi med bland annat konsten. Vi tänkte ge plats för konstnärerna att kanske till och med komma fram och visa sig och säga något ord. Nu ska vi avsluta webbsändningen. Så till er där hemma, tack för att ni har varit med oss. Till oss alla, ja precis, stort vi kan tack. Vinka till er så. Till oss alla både i rummet och online så vill jag säga att den här boken, det kommer en rabattkod som ni kan använda för att beställa boken direkt från studentlitteratur. Vi fick inte med oss något lager liksom. Vi fick inte hit något boklager, så att det får bli hedlig e-handel på den. Det är också en del av världen. Absolut. Och ja, men så tack för ikväll. Och ett stort tack, Filip. Ja.